Välkomna således till uppdrag nummer 100 för 37:e stridsflygsdivisionen. Och idag så ska vi ha väldigt kul med att försöka besvara Operation Sherman, vilket är NATOs motanfall i våra operationer i Georgien. Så då kan vi ju ta en titt på vad de innebär. NATO har påbörjat en kraftig motoffensiv. Vi är i beredskap för att möta fienden och nedkämpa deras anfall. Fiendens resurser är på grund av otillräcklig spaning helt okända för oss. Men vi antar att trupper placerade i Turkiet medverkar tillsammans med den hangarfartygsgrupp som nedkämpat vår robotkryssare och som nu dominerar den östra delen av Svarta havet. Det vill säga att flyga över vatten är inte att rekommendera överhuvudtaget här. Och att hålla sig borta från Batumi är också en bra idé på grund av fartygen som ligger där. Hangarfartygsgruppen består av ett stort hangarfartyg med FA-18C Hornets och två små som antagligen bär på helikoptrar eller Harrier-flygplan. De är eskorterade av en ytstridsgrupp som våra backfires och flottstyrkor hittills misslyckats att rå på. Uppdraget fortsätter dock, kamrater. Inte ett steg tillbaka. Som alltid, utan spaning, ingen aning. Ser ni någonting viktigt så rapportera det vid uppdragets slutförande. Allt ni förstör under uppdraget kommer vara borta i nästkommande uppdrag. Sokol Flight, som flyger KA-50, är fortfarande grupperade på Senaki flygplats. Sokols uppgift är att nedkämpa fordon på väg mot Senaki, Kutaisi eller Poti och sedan evakuera till Sukumi. Det bedöms att Senaki är för sårbart för att kunna verka ifrån den närmaste framtiden. Och Sokol Flight kommer då att utgå från Senaki, men då utkämpa en stridande reträtt. Som alltid så bör folk hålla lite koll på vad Sokol håller på med, så att vi kan ge dem understöd när de behöver det. Thunder Flight ligger i Cass Alert. Vårt uppdrag är att orsaka förluster bland fientliga enheter i närheten av Poti, Senaki och Kutaisi. Det är upp till oss om vi önskar störa fienden över hela fronten och anfalla enskilda enheter här och där, eller försöka hindra ett anfall genom att slå ut ett helt kompani. Brytpunkterna ser ni programmerade här. Och Thunder Flight kommer då utgå från Sukumi med de vanliga presetsen för guard, datalänk och grupp. Gagarin och Litvjak Flight är dedikerade för att understödja frontlinjen antingen genom att nedkämpa fientliga flygföretag eller att anfalla fientliga markenheter. De ska starta så snart som möjligt, så det innebär att på Sukumi så kommer Litvjak starta före Thunder. Gagarin, som står ensamma på Gudara, kommer starta när de känner för det. För de har inte någon konkurrens på den punkten. Sandstorm Flight kommer att agera över Georgien som helhet och störa fiendens insats på längre avstånd med Phoenix-robotar. Det är viktigt att fienden inte får agera ostört. Och Sandstorm Flight kommer att utgå från Sochi, där de då är ensamma. Så, då tar jag frågor. Thunder 3, vill ni bryta efter rote eller ska vi tracka hela flighten mot ett och samma mål? Tracking. Ja, vi får kunna ta ett separat mål. Jag och vi kan anfalla markmål i närhet av Kutaisi i sådana fall. Så kan ni understödja Senaki? Funkar det för er? Ja, det är det utmärkt. Tracking. Så det är en waypoint för oss. Stämmer. Och brytpunkt 1 för oss, biscuit. Tracking.
Tracking, tracking, tracking.
24 för landning. Number one är av banan. Väster eller öster om som är? Väster. Du är rakt på dem nu, Sugar. Kör inte ni ört eller något? Nej. Tycker. Vad skit så vill jag se hur mycket ört som finns. Kör du airborne igen och på väg mot målområdet. Good air, traffic, Vegan, inbound bana 3-0. Nu har vi visuellt på röken från Seattle markfordon. Går in till Apple. Varm, robot i luften, robot i luften. Svans startar bana 12 sekunder. Pickle. Rocket. Rabbit, du behöver varna helikopterna att de där sittfordonen är på väg för Näsnacki. De kommer antagligen komma i ryggen på attackhelikopterna när som helst. Ja, det är uppfattat. Circle, ni har stridsfordon 246 10-20 meter. De är farliga, så det är därifrån. Markerat med svart rök, jag ser igen, markerat med svart rök. Mer eller mindre markerat med svart rök också, men det kommer bli inaktuellt när de rör på sig. Läges information från Mother till alla flyg. Det ser ut att vara ganska lugnt på luftfronten. Det finns några Herculesplan som cirkulerar runt
Kokuletik och Dice, jag vet inte vilket av dem det som är närmast Boti. De ligger dock innanför sitt luftvärnsområde, så att det är ingenting som man kan bekämpa. Ja, det är en stor i vägen.
Perfect.